Välkommen till Svensk diktamen. Idag lyssnar vi på Jag ringer tandläkaren. Det här är ett telefonsamtal på A2-nivå. En person har ont i en tand. Personen ringer till en tandläkarmottagning. Lyssna på hur personen beskriver problemet, bokar en tid och ber om hjälp på telefon. Hej! Jag vill boka en tid hos tandläkaren. Hej och välkommen till Folktandvården Centrum. Mitt namn är Maria. Vad gäller det? Jag har ont i en tand. Det gör ganska ont. Okej. Då ska jag hjälpa dig. Har du varit hos oss tidigare? Ja, jag tror det. Men det var länge sedan. Ingen fara. Kan jag få ditt personnummer? Ja, mitt personnummer är 1995 04 12. De 4 sista siffrorna är 1, 2, 3, 4. Tack. Jag ska bara söka här. Okej. Jag hittar dig i vårt system. Heter du Lina Andersson? Ja, det stämmer. Bor du fortfarande på Parkgatan 7? Förlåt. Kan du upprepa adressen? Självklart. Parkgatan 7. Ja, det stämmer. Jag bor på Parkgatan 7. Bra. Har du samma telefonnummer som tidigare? Jag är inte säker. Vilket nummer har ni? Jag ser ett nummer som slutar på 84. Ja, det är rätt nummer. Tack. Nu ska jag fråga lite om tanden. Okej, Var sitter smärtan? den sitter på vänster sida. Det är långt bak i munnen. Är det uppe eller nere? Det är nere. Jag tror att det är en kindtand. Hur länge har du haft ont? Sedan igår kväll. Först gjorde det lite ont. Nu gör det mer ont. Gör det ont hela tiden? Nej, inte hela tiden. Men det gör ont när jag tuggar. Gör det ont när du dricker kallt? Ja, kallt vatten gör ont. Gör det ont när du dricker varmt? Lite, men inte lika mycket. Har du svullnad i kinden? Jag vet inte. Kinden känns lite stor. Men den ser inte mycket större ut. Har du feber? Nej, jag har ingen feber. Har du svårt att gapa? Nej, jag kan gapa. Men det känns obehagligt. Har du tagit någon värktablett? Ja, jag tog en tablett i morse. Hjälpte den? Lite, men smärtan kom tillbaka. Jag förstår. Har du tappat en fyllning? Jag vet inte. Det känns som ett hål i tanden. Okej. Har tanden gått sönder? Kanske lite. Jag känner en vass kant med tungan. Då behöver en tandläkare titta på det. Ja, det hoppas jag. Jag är lite orolig. Det förstår jag. Vi ska se om vi har en akut tid. Tack. Kan du komma med kort varsel? Vad betyder kort varsel? Det betyder att tiden kan vara snart. Till exempel idag eller imorgon. Aha, ja.
Jag kan komma idag efter 3. Jag kan också komma imorgon förmiddag. Bra. Jag tittar i kalendern. Okej, Vi har tyvärr ingen tid idag. okej. Men vi har en akut tid imorgon 9:10. Förlåt? Sa du 9:10? Ja, tiden är imorgon 9:10. Imorgon 9:10. Det passar. Bra. Då bokar jag den tiden. Tack. Du ska komma till Folktandvårdens centrum. Var ligger mottagningen? Den ligger på Storgatan 12. Kan du säga adressen en gång till? Absolut. Storgatan 12. Tack. Jag skriver ner det. Kom gärna 10 minuter innan tiden. 10 minuter innan. Då ska jag komma ungefär 9:00. Ja, det blir bra. Ta med legitimation. Ska jag ta med legitimation? Ja. Ta med legitimation, till exempel ID-kort eller pass. Okej. Jag tar med mitt ID-kort. Bra. Har du frikort för tandvård? Förlåt, jag förstår inte. Vad är frikort? Frikort betyder att du inte behöver betala mer just nu. Det gäller när du redan har betalat mycket för vård. Nej, jag tror inte att jag har frikort. Okej. Då får du betala för besöket. Vet du ungefär vad det kostar? Det beror på vad tandläkaren behöver göra. Ett akut besök har ett grundpris. Om du behöver en lagning kostar det mer. Jag förstår. Kan jag betala med kort? Ja, du kan betala med kort. Du kan också få en faktura. Jag betalar helst med kort. Det går bra. Jag vill fråga en sak till. Absolut. Jag lär mig svenska. Telefon är svårt för mig. Kan du prata lite långsammare? Självklart. Det är bra att du säger till. Tack. Jag kan sammanfatta långsamt. Ja, tack. Du har en tid imorgon. Tiden är 9:10. Du ska komma till Folktandvårdens centrum. Adressen är Storgatan 12. Kom gärna 10 minuter innan. Ta med legitimation. Tack. Nu förstår jag. Jag har skrivit ner allt. Vad bra. Jag skickar också ett sms till dig. Får jag ett sms med tiden? Ja, smset kommer om några minuter. Perfekt. Då kan jag kontrollera informationen igen. Precis. Om du inte kan komma måste du avboka tiden. Hur avbokar jag? Du kan ringa oss. Du kan också avboka via webben. Måste jag avboka dagen innan? Ja, helst så tidigt som möjligt. Annars kan du behöva betala en avgift. Okej. Jag ska komma. Bra. Om du får feber ska du ringa igen. Om jag får feber ska jag ringa igen. Ja. Om kinden blir mycket svullen ska du också ringa. Okej. Och om smärtan blir mycket värre? Då kan du ringa hjortandläkaren. Vad betyder hjortandläkare? Det är tandvård när mottagningen är stängd.
Aha. Finns numret på er hemsida? Ja, numret finns på vår hemsida. Det står under akut tandvård. Okej. Jag hoppas att det räcker med tiden imorgon. Det tror jag. Men ring igen om något blir sämre. Det ska jag göra. Har du fler frågor? Ja. En liten fråga. Varsågod. Ska jag äta något särskilt innan besöket? Du kan äta som vanligt. Men tugga helst på andra sidan. På andra sidan? Det låter bra. Undvik mycket kall eller mycket varm dryck om det gör ont. Okej. Jag ska försöka. Du kan också fortsätta med värktablett enligt förpackningen. Enligt förpackningen. Okej. Tack för hjälpen. Ingen orsak. Då ses vi imorgon klockan 9:10. Ja, vi ses imorgon. Tack och hej. Tack själv. Hej då. Bra jobbat! Du har lyssnat på ett vanligt telefonsamtal till tandläkaren. Du har hört hur man beskriver tandvärk, bokar en tid och ber någon upprepa information. Efter samtalet finns tiden och adressen i ett sms. Personen vet vad hon ska göra nästa dag. Det är helt okej att be någon prata långsammare. Tack för att du lyssnade. Vi ses i nästa övning.